Tjena Bike Nights! För ett tag sedan så gjorde jag ett stort avsnitt och jämförde olika multirullar i 300-storlek mot varandra. En av de rullarna som vi saknade i det avsnittet var den här SG8 i 300-storlek från Savage Gear. I det här avsnittet så tänkte jag att vi ska testa den på exakt samma sätt som vi testade de andra 300-rullarna. Med till exempel kastlängd, drillningsegenskaper och så vidare. Och gå igenom det ordentligt. Kör vi! Om vi börjar med att titta på själva kartongen så är det en ordentlig och robust kartong som man får rullen i. Det här är faktiskt en av de mest kvalitativa boxarna faktiskt bland alla de multirullarna som vi testade. Så det tycker jag är en jättefin detalj av Savage Gear att paketera sina produkter i riktigt bra förpackningar. Öppnar man sen så har vi rullen såklart, men även en påse att förvara rullen i. Också en detalj som jag tycker är superfin av Savage Gear att ha med. När det gäller prisklassen på den här rullen, och då tittar vi på 300-storleken. Den görs ju i fler storlekar än just 300. Men när vi tittar på den här storleken så ligger prisklassen någonstans mellan 1800 och 2200 kronor. Det här är en ganska tuff prisklass att ligga i, för här har man ju motstånd av rullar som till exempel en av mina favoriter, och det är Curado 301K. Men även Tatulan i 300-storlek ligger också i den här prisklassen. Så det är en tuff prisklass att ligga i. Men mer om det längre fram. Tittar man på kullager i rullen så är det 8 stycken lager. Och det är 7+1, så jag antar att det är 7 kullager och något nållager. Tittar man på bromskapaciteten sen så är den på 11 kilo. Och den ställer vi in på stjärnhjulet här vid sidan. Ett distinkt knarrljud liksom när man ställer in den. Och det känns väldigt tydligt när den går i botten. Skulle man säga någonting om det så är det lite obekvämt stjärnhjul. Här tycker jag att till exempel Daivas Tatula är betydligt bekvämare att ställa in än den här. Men det är mindre detaljer. Utväxlingen på den här rullen som vi har testat är 5,6 genom 1. Sen finns det en på 7,3 också, alltså en högre utväxlad rulle. Jag trivs väldigt bra med lågutväxlade rullar, så 5,6 har varit perfekt för mig. Vikten på själva rullen är väldigt bra om det är så att man är ute efter en låg vikt. Den här rullen väger bara 245 gram jämfört med om man då tittar på Shimanos Curado eller till exempel Daivas Tatula som ligger närmare 300 gram eller över till och med. Så är den här rullen betydligt lättare än dem i alla fall. Och då är då 245 gram. Tittar man på handtaget sen så finns det en bra detalj, och det är att man kan ställa in en sån här braid memory. Alltså man kan ställa in och markera vilken kaliber på flätlina eller på lina som man har på rullen. Det här kan ju vara jättebra när man spolar på olika linor på olika rullar, och jag har faktiskt märkt att jag ibland glömmer vad det är för lina jag har på. Och då är det jättebra att man har en sån här liten funktion där man kan ställa in helt enkelt vilken typ av lina man har på rullen. Handtaget sen i alla fall är 10 cm långt, och då mäter jag från centrum av de här vevknopparna. Så 10 cm är handtaget. Tittar man sen på hur mycket lina rullen drar in på varje helt vevtag så är den ungefär 70 cm. När det gäller linkapacitet på rullen så står det benämnt som 320 meter 0,28, men viktigt här att veta det är att det är nylon eller fluorkarbon, inte flätlina. Jag har inte haft några konstigheter med att dra på 150 meter plus med 0,28 på den här. Så linkapaciteten är inga konstigheter med. När det gäller inställningarna sen av kastlängd så har vi 2 möjligheter. Det ena det är spolbromsen som sitter här på sidan som har ett tydligt ljud. Och det känns tydligt när vi drar åt den eller när vi släpper upp och lossar lite på spolen helt enkelt så att vi kan kasta lite längre. På andra sidan sen, alltså på sidplattan, då har vi det Savage Gear kallar för en external centrifugal brake system. Alltså vi ställer in centrifugalbromsen på utsidan av rullen. Och det gör man med det här vredet. Och här brukar jag ställa in den på 6an. När vi tittar på kastlängd sen så testar vi den här rullen precis som de andra 300-rullarna. Och det var med en 86 från Daiwa med en kastvikt upp till 150 gram. Och på den så hade vi ett jerkbait som väger ungefär 90 gram utan krokar och fjäderringar. Och när vi kastade med den så fick vi hela 59,54 meter.
Vilket gör att det är den näst längst slängande rullen som vi har testat hittills i 300-klassen. Här är det bara Curado 301K som har slängt längre och den slängde över 60 meter. 63 någonting, 63,4 tror jag den slängde. Så jättebra kastegenskaper helt enkelt med SK8. Om man tittar på lite andra detaljer med rullen som kan vara bra att ta med, så är det till exempel att det finns en inbyggd knarr. Den är inte jättehög, men det kan vara bra att veta i alla fall att en inbyggd knarr finns med i den här 300-storleken i alla fall. Rullen i sig är inte jätteliten. Så är det så att ni har små händer eller tycker om lite mindre rullar, då kanske ni ska ta en titt på Tatulan eller kanske till och med Loose, som var en av de mindre rullarna i vårt tidigare test. Jag har inte haft några problem med storleken. Jag tycker att den här ligger bra i min hand och den ligger väldigt bekvämt också. Om vi ska titta på några saker som Savage Gear själva lyfter fram i rullen, så är det deras handtag i foam. EV-skruven ska vara gjord av mässing och kroppen och sidoplattorna är målade med en mer miljövänlig vattenbaserad färg. Vi här på Pike Knights har varit väldigt överraskade av den här rullen. Den har som sagt extremt bra kastegenskaper. Den har mjuk och len invävning av beten, roliga drillningsegenskaper, bra broms och så vidare. Om vi då ska titta på varför man kanske ska köpa den här rullen eller varför man kanske inte ska köpa den här rullen, så kan vi börja med varför man ska köpa rullen. Tittar man på saker som invävning och drillningsegenskaper med den, så är det en väldigt rolig rulle att fiska med. Den har en väldigt mjuk och len invävning och väldigt tyst invävning också, vilket gör rullen väldigt trevlig att fiska med. Linkapaciteten är väldigt bra. Jag hade som sagt inga problem alls att dra på 150 meter plus med 0,28 eller 0,32 på den. Utseendet med den här gröna färgen kan tilltala vissa, och är det så att man gillar den, då är det verkligen en fördel. För den är väldigt, väldigt unik. Det är ju inte många andra rullar som har just den här färgen. Viktmässigt så är den väldigt lätt. Den vägde ju bara 245 gram. Inställningarna med den här externa centrifugalbromsen och spolbromsen och så vidare ledde ju till väldigt bra kastegenskaper. Så funktionerna på inställningar och rullens kastegenskaper var jättebra. Om man ska titta på anledningen till varför man inte ska köpa rullen, så är det att den känns lite plastig. Jag har hört om lite kvalitetsproblem gällande sidoplattan, glapp i handtag, problem med tumtangenten, missljud och sådana saker. Så kvalitetsmässigt så håller den inte riktigt jämna steg med sina konkurrenter som Daiwa och Shimano i den här prisklassen. Andra saker är färgen. Jag gav ju färgen som en fördel, men det är om man tycker om färgen. Tycker man inte om färgen, då är det många som väljer att inte köpa den här rullen faktiskt, av de som jag har pratat med i alla fall. Det största problemet med den här rullen egentligen är nog priset. Här ligger priset någonstans mellan 1800 och 2200 kronor. Och det gör att den hamnar i väldigt tufft motstånd med till exempel Daiwas Tatula och Shimanos Curado. Och det är väldigt tufft motstånd att vara liksom i kamp med. Så här tror jag att Savage Gear borde ha gjort sig själva en tjänst och liksom satt den här rullen under 1500 kronor, kanske till och med ner mot 1000 kronor. Då hade man verkligen haft en liksom unik rulle i stort sett när det gäller just så många fördelar till en sån typ av prisklass. Nu brottas den som sagt med väldigt starka konkurrenter som har extremt bra kastegenskaper, jättebra bromsar och även otroligt bra kvalitetskontroller. Och där har Savage Gear svårt att hålla liksom riktigt jämna steg. Så jag tycker i alla fall, och det är min personliga åsikt, att den här rullen borde ha kostat under 1500 kronor för att bli en sak som vi verkligen fullt ut rekommenderar. Jättetack för att du hängde med på det här avsnittet. Jag hoppas att du väljer att prenumerera och följa kanalen i framtiden. Vi lägger upp nya recensioner löpande året runt och ni är varmt välkomna att följa oss. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken. Ses vi, hoppas jag. Tja!